bra person, kände jag direkt. Skön snubbe. Skön snubbe som har en kurs. Jag tänkte säga det. Han svamlar inte någonstans. Nej. Det har man fått, den uppfattningen har man fått. Jag tror han står på de svaga sidan, har jag fått för mig. Det är sympatiskt. Bra, tänk om han kommer hit och är en stor gris bara. Som inte lyssnar på någon och bara pratar om sig själv. Nej, det tror jag inte. It's so much more than music. Hip-hop is a movement. Lasse som kommer med en ribbåt. Snyggt. Jag är sams på sjöbåt också. Det ser jävligt bra ut. Ja, ser okej ut? Ser skitbra ut, gör det. Ja, än så länge. Titta vad bra det blev. Oj, tar vi emot här, va? Så. Jag tycker det är bra med de här gummibåtarna också. Det är inte så mycket som kan gå fel. Den här tampen ligger ju redan fast, va? Hur ska jag nu lösa detta? Välkommen. Jag har ingen aning. Nu. Hur kände vi? Tjena. Välkommen. Det såg skitbra ut, gjorde det. Vilken entré. Ja, alltså, tack så mycket. Det är ju speciellt när du fräste på här utanför. Det gick så fort. Ja. Här kommer nu ett dubbel halslag kring egen part, va? Man börjar så här. Ni kan gå och ta kaffe så länge så gör jag lite snygg. Men... Kom då, så går vi och tar kaffe. Så hon ska alltså, jag kommer ju få hela seglar... Det här blir ju inte rätt, va? Jag kommer ju få hela seglarsällskapet på mig. Vi ses nästa vecka. Varför blir det inte rätt? Jo, men nu blir det rätt. Så där är jag, mina sjövänner. Skepp på, nu går jag och tar en kaffe. Herregud.